Namn? Henrik Nilsson. Ålder? 24. Var kommer du ifrån? Stockholm. Gift, sambo eller singel? Sambo. Nummer på tröjan? 27. Position i laget? Back. Var hamnar KK i tabellen när serien är slut? Topp 10. Vem blir säsongens utropstecken i laget? Joel Kjellman. Vem får priset som säsongens mest fåfänga i laget? Maxim Matusch. Vilken är din största framgång i livet så här långt? SHL. Vilket ljud får dig att bli riktigt, riktigt förbannad? Väckarklockan. Hur lagar man en omelett? Ägg, mjölk, tomater, ost. En sak du gärna ingen ser på? Prata med mina katter. Beskriv din känsla inför premiären den 16 september med ett ord. Glädje. Hälsning till fansen. Kom och heja.